Unicorn. God tur! Tack, tack! Hej, hej! God tur! Tack! Har du kört den? Ja. Har du kört den? Ja, jag tror det. Thank you.
kestilä. Hon Kristina, finner du rätt sten? Men den har en flott, nej den har inte, nej. Det är en flott, det är något som är flott. Den ja, den har bort. Jag tar en fröden. Angelique, yes.